Mot han får det mest bara rödklädda Modo i ett rent rasande tempo. Vann skottstatistiken i den första perioden med hela 14-3. Och då kan ni förstå vilket håll spelet fördes åt. Men det betyder ju samtidigt att Södertäljes målvakt Reino Sundberg blev ordentligt uppvärmd. Där räddar han ett skott ifrån Firsof Eriksson till exempel. Och där är det till ifrån Hasse Sjö. Så den första perioden slutar faktiskt 0-0 trots eftertrycklig HV-dominans. Den andra perioden blir spelmässigt betydligt jämnare, men här sitter Nils-Gunnar Svensson i HV utvisad. Södertälje har mest spelat runt hela tiden. Och det är bara cirka 20 sekunder kvar av utvisningstiden. När Mats Kihlström slår på det där skottet och Conny Jansson kan styra in 1-0 för Södertälje. 1:52 in i den för andra perioden. Lite överraskande bortaledning. Alltså här spelar HV 5-3. Rotanen och Rotsalainen, de båda finländerna, idkar samspel utan att egentligen hitta någon öppning, tycker man. Fram och tillbaka. Men så ledsnar Rotsalainen och så slår han på det där enorma skottet som ställer Sundberg helt chanslös. HV har kvitterat 17:25 in i den andra perioden. Och bara en minut senare kommer HV igen. Stefan Falk hittar Claes Hed upp vid blå linjen. Och trots att Sundberg är på den där pucken kan han inte hålla den. Och så har HV på en minut vänt 0-1 till 2-1. Tredje perioden nu. Ungefär 4 minuter har vi hunnit. Fortfarande 2-1 till HV. När Stefan Falk får den där passningen från Nils-Gunnar Svensson slår in 3-1. Stefan Falk är en av de bästa HV-lirarna ikväll. Sen fick Södertälje chansen att spela 5-3 i över en halv minut och sen 5-4 ytterligare 1,5, men åstadkom egentligen ingenting. Den här bryter Mats Löv fram istället. Och så Rotsalainen hittar Peter Berntsson och så står det 4-1 till HV. Ungefär 18 minuter in. 2 minuter kvar. Sen spelar det ingen roll att Mats Hallin reducerar till 2-4. HV vinner med 4-2 och gör ett litet jämfotahopp uppåt i tabellen. Den här segern inför bara 3357 åskådare. Faktiskt kan man trots 6-1-segern säga att målvakten där, Thomas Östlund, räddade svartingarna som inte kan räkna med liknande ketchupföreställningar i fortsättningen. De här däcken är gamla och utnötta. I många ögon är de obrukbara. En ishockeyspelare över 30 brukar anses som förbrukad. Bengt Kinell är 31 år. Hans kropp är sliten, men han har erfarenhet. Han gör sin fjärde säsong i elitserien. Roland Eriksson är 31 år. Han har gjort över 90 landskamper för Sverige. Ivan Hansen är 30 år. Han gör sin 10:e säsong i elitserien. Kari Eloranta är snart 30 år. Han har spelat 4 säsonger i NHL och gjort 65 landskamper för Finland. Tillsammans med Hans Wallin, 31 år, bildar de här spelarna stommen i dagens HV71. En fast rutinerad grund för laget. Gamla utdömda däck kan bli som nya. Man regumerar dem. Nytt gummi läggs på den gamla fasta stommen. Stefan Falk är bara 19 år. Han debuterar i elitserien och är juniorlandslagsman. De äldre i laget tycker att det låter som en stenkross. Fredrik Stillman är också bara 19 år.